Thank you.
Ska lite längre hit. Mot dig? Ja. Ja. Är ni gärna? Lite till. Ja. Ja, där lägger du bra. Ja, det är okej. Ja, en liten. Stopp. Here is the final scribing in the joint. Här blev det ingen, eller? Nej. Spännande. Det gick klart igenom. Ah, ja. Den var för hög då. Ja, men min spelar jag länge.
säga liksom att det är... Hugg det först. Ja. Mm-hmm.